Välkommen tillbaka till årsmötet, punkt nummer 5. Vi har vår förening, vi har alla medlemmarna, vi har styrelsen och alltihopa förhoppningsvis dra åt ett och samma håll. Och nu ska vi titta på hur det här går till. Nästa årsmöte då siktar vi på 2022. Ursäkta. Och då är det först och främst styrelsens uppgift och ansvar att ta fram en årsredovisning. Och vad ska den innehålla? Ja, det är ganska enkelt. Det är två saker. Den ska berätta vad vi har gjort i föreningen. Det som kallas verksamhetsberättelse. Men inte bara vad vi har gjort utan också vad det har kostat. Och då är det en balansräkning som ska visa vad som finns i tillgångar när året började och när året slutade. Har tillgångar ökat eller har de minskat? Och så ska det finnas en resultaträkning. Pengar in och ut under året. Allt det som händer i kassaapparaten. Så styrelsen har till uppgift att beskriva vad man har gjort och vad det har kostat. Revisorsberättelse, revisionsberättelsen, den är till för att kolla om det stämmer det styrelsen säger. Därför som medlem så kan man inte veta om det styrelsen skriver på pappret verkligen stämmer i verkligheten. Alltså får en revisor titta på det. Och det ligger i ordets betydelse. Revision, återtitta. Och då ska revisionsberättelsen berätta om att det här är okej. Och när årsmötet då fattar beslut så är det frågan om ansvarsfrihet för styrelsen. Det vill säga, är man nöjd med förvaltningen av föreningen eller är man inte nöjd? Är man nöjd säger man att styrelsen får ansvarsfrihet. Är man inte nöjd så får styrelsen bakläxa. Ansvarsfrihet har alltså att göra med medlemmarnas åsikter om att man är nöjd med vad styrelsen har gjort. Det har ingenting att göra med kriminalitet eller någonting annat. Har någonting olagligt skett, då är det kriminal- och brottsbalken som gäller. Utan det här är föreningen som yttrar sig. Vi är nöjda eller inte nöjda. Här är några frågor att samtala om. Hur är det i er förening? Är det lätt att läsa verksamhetsberättelsen? Vilka kommentarer till balans och resultaträkning tycker ni är viktiga för medlemmarna? Det är viktigt att medlemmarna förstår vad det är som har hänt och vad det har kostat. Kanske man skulle behöva beskriva det på ett lite annorlunda sätt. Och för den här revisorn då? Finns det råd som ni kan få från revisorn så att ni kan förbättra verksamheten eller förbättra den ekonomiska redovisningen? Det är bra att ha ett samtal. Revisionsberättelsen ska inte bara innehålla plus och minus. De flesta bokföringsprogram kan faktiskt räkna ut det. Det viktiga är att få ett samtal om att förbättra saker. För det finns alltid möjlighet att göra det. Det var slutet på denna session. Välkomna tillbaka till nästa.